Då var vi här igen då, Erik, med podcasten Lev ditt drömliv. Och vad vi älskar att göra den här podden, du och jag. Ha? Då var vi här igen. Och idag spelar vi in det här måndag morgon. Alltså ny vecka, nya möjligheter. Och det vill vi alltid uppmana våra lyssnare att vara liksom uppmärksamma på vad det är som kan hända idag, måndag eller den här veckan. Vad det är som kan dyka upp, va? Det gäller att ta vara på livet helt enkelt. Och hur har din helg varit, Andreas? Den har varit jättefin. Lördagen var en återhämtningsdag. Bara satt i soffan. Bara vila, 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 vila. Hela lördagen bara vila. Och det missar ju de som följer mig på sociala medier som inte lyssnar på podden är att jag faktiskt tar återhämtningsdagar också emellanåt. Att det är bara att mata på, kötta på, fläska på, krossa målen. Va? Nej, utan man behöver återhämtning också. Var det soffa hela dagen? Hela lördagen. Från morgonen tills jag gick och la mig. Och jag mediterade ju i och för sig 2 timmar också. Men ja, det var bara soffan. Alltså, åt mat, soffa, bara hela tiden läste. Därför har jag möjlighet att läsa boken som vi pratade om tidigare då. Så att, men hur var din helg? Nej, men det var liknande liksom. Alltså förra veckan var det mycket att göra. Och det var mata på stuket på det. Och sen var ju brorsan här nu i lördag, så vi hade ju liksom idé, ska vi gå ut på stan och greja och sådär, men du vet, det blev bara soffan liksom. Vi gjorde ingenting, kolla på serier och körde kalvar här och jag sprang i och för sig min bil och sen körde jag 5 minuter, det gjorde jag igår med söndag. Alltså det är så, ja nu är det på repeat här när jag snackar kalvar, men det är så vansinnigt skönt, det är harmoni va. Men ja, det var mycket återhämtning och vil och löpningen var lågintensiv också. Så att den här mata på krigarlöpningen bara gå in utan vi mer. Fan vad gött det är att bara vara ute och röra på sig. Så var det. Härligt, härligt. Vad heter det? Idag har vi faktiskt en fantastisk, unik, magnifik, brutal gäst. Och det är ingen mindre än Martin Källström. Jätten ifrån Götet. 140 pannor var han, vägde han en gång i tiden. Varmt, varmt välkommen Martin till podcasten Lev ditt drömliv. Och du får presentera dig lite själv här för våra fantastiska lyssnare. Tack John och tack Erik. Ja, men kul här. Grymt att starta världens bästa måndag med en podd helt enkelt. Det roliga var faktiskt att jag var helt inställd på fredag när vi skrev med varandra. Jag kan inte denna fredag, men nästa fredag. Så jag satt i fredag morse och sätter bara, vad fan. Det är ju på måndag vi ska köra. Ja, men Martin Källström, 51 år från Göteborg, född och uppvuxen i Göteborg, bott i Kullavik, lite bit utanför det havet. Har sysslat med massa saker, men framförallt tävlat professionellt då i bodybuilding i många år på den absoluta högsta toppen, topp 20 i världen. Dit ingen annan svensk har varit i närheten att vara. Och jag tror då fan det är svårt att få någon svensk att komma dit igen. Jag brukar inte vara den som inte vill tro på människor. Men vad jag ser idag så tror jag det är svårt att se någon lägga det jobbet som jag gjorde faktiskt för att nå den platsen. Har 2 barn, tonåringar. Så små barn, små problem. Stora barn, stora problem. Ja, men bra, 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 en dotter och en son, jättebra, men det är mycket just nu alltså. Mina föräldrar bor kvar i Kullavik, jag har 2 bröder som är nog 8 och 10 år yngre än mig. Haft en bra uppväxt, var löpare, mycket kompisar, skola bra, hamnade snett i mitt tankemönster helt enkelt. Ramlade dit med ätstörning, så gick faktiskt runt med bulimi i 20 år. Samtidigt som jag höll på att vara löpare då. Så det var intressant att höra Erik här som då springer. Jag sprang allt från 5 kilometer till 5 mil per dag i flera år. Till jag inte orkade promenera och springa längre. Utan då bröt kroppen ner och gjorde ingenting ett år. Och sen så började jag träna. Och kände att det här är min grej alltså. Och la på mig. Jag tror jag på mig 14 kilo på 1 år muskelmassa. Ren muskelmassa utan preparat eller någonting. Och, nej, inte 21 kilo på mig. Från 69 till 90 kilo. Wow. Och sen kände jag bara, det här ska jag göra. Jag ska bli störst, jag ska bli bäst. På den vägen är det. Så du bytte löpningen till bodybuilding? Jag hade ett år. Jag hade ett år där jag faktiskt...
Inte gjorde så mycket, men sedan så kände jag bara, jag såg mig själv i spegeln och inte tyckte om det här, utan bara fan, nej, men vi kör det här, jag gillar det här. Jag märkte redan på en vecka när jag tränade riktigt att det hände saker. För eufori och känsla, precis som när man springer, kom in i andra andningen. Den kicken fick jag när jag började träna. Så det bara var bara, som du säger, köpa på. Mata på nu! Ja. Galet mycket, men det har varit en fantastisk resa. Jag skulle gärna vilja göra om den flera gånger om, fast på ett smartare sätt. Men just den, det jag varit i skulle jag verkligen vilja uppleva igen. Verkligen. Vad var det som var så fantastiskt med det då? Att du kan i fantasin göra en vision om hur du vill se ut och sedan jobba efter det dag ut och dag in, alltså 24 timmar per dygn med träning, kost, cardio, bara för att alltså forma en skulptur helt enkelt, precis som en konstnär. Alltså du är din egen konstnär, och den visionen som man har och tänker att det här ska vara om 5 år, det här ska vara 10 år, det här ska vara om 15 år, och sedan uppnå det, det är jävligt skönt. Coolt. Vad heter det? Som sagt, du vägde 140 pannor när du var som störst, misstänker jag. 150, herregud. Ja, det var herregud, kan jag säga. Det är två Erik det, eller vad tror du, Erik? Ja, det är två jag alltså. Det är det nog två tung, jag. Det var jävligt tungt. Det var tungt, kan jag säga. Vad heter det? Och men du tränar ju, hur mycket tränade du då på den tiden? Nej, men jag gjorde så här. På måndag så tränade jag. Det här var rätt roligt. Alltså först tränade jag hemma i mina föräldrars villa i hobbyrummet. Med fria riktigt som jag hade. Men sen så tog jag med mod och tog mig till gymmet. Och då gjorde jag så här. Jag tränade halva kroppen på måndag. Sen tränade jag andra halvan på kroppen på tisdag. Sen på onsdag så tränade jag då den halvan igen som jag gjorde på måndag. Och så höll jag på och sov varannan dag. 6 dagar i veckan. Och sen så fick jag nyckel till gymmet. För det var ju stängt söndagar. Så då blir det 7 gånger i veckan. Så jag tränade kroppen 3,5 gånger i veckan. Vilket egentligen inte är möjligt att göra. Men jag gjorde det. Och det gav resultat. Så jag tränade mycket. Jävligt mycket. Och det var inte... Alltså träna halv kropp. Det tog 2-3 timmar. Det är ingenting jag rekommenderar att göra. Men det funkar under en viss period i ens liv att göra detta. Mm. Men hade du ett vanligt jobb då under den perioden, eller? Jag menar, det är tekniskt så här, praktiskt, om man tänker, hur fick du ihop den tiden? Ja, men vi hade ett eget företag som jag jobbade på, så att vi kunde styra tiderna ganska mycket. Det är svårt att träna så pass mycket och äta så mycket och sova så mycket när man jobbar heltid, faktiskt. Jag jobbade fram till 2006, sen slutade jag jobba. Mm. Vad heter det? Men vad jobbade du med innan då? Mina farsa hade en möbelbutik, så vi sålde möbler. Sålde möbler, körde ut möbler, alltså allt möjligt det man gör i ett företag. Gjorde det ganska många år faktiskt. Men sen var det en dag, kände bara när jag hade tagit mitt proffskort 2005, då kände jag att men fan, det här funkar inte. Jag måste verkligen gå all in. Och då fick jag en sponsor som betalade lön till mig. En norsk sponsor. Och då började jag träna på heltid helt enkelt 2006. Mm. Jag är lite nyfiken på Martin. Så här, för det är liksom bodybuilding, kroppsbyggnad. Så här. Mm. Jag jobbar ju med så här primal coaching och kost och träning och löpning och sånt. Så jag är i insikt i... vad som kan eventuellt då, eller vad som kan krävas, om man säger så, för långdistanslöpning och sånt med bodybuilding och så här. Det är ju liksom en annan game liksom. Det är lite, ser lite annorlunda ut. Men du berättade ju att du var löpare innan också. Mm. Under lång tid. Och där har du gjort ett skifte, tänker jag. Så kanske det blir ju väldigt intressant att lyssna. Vad har du för träningsupplägg och så när du körde kroppsbyggnad som mest? Men skiljer det sig mot löpningen i så fall? För det tänker jag, det måste ju sett annorlunda ut. Om vi säger som så här, om vi går och backar band lite till, så gjorde jag tyckte inte det var så jäkla kul i skolan och fick inte jättebra betyg. Jag fick väl 3,0 på den tiden. Vi hade inga bokstäver som de har idag, så alla som lyssnar, utan det var
från 1 till 5. 1 var sämst och 5 var bäst. Jag hade 5, det var gymnastik. Annars var det 3 överlag. Någon 2 här och då. Men jag kom in på en linje som jag tyckte om i Kungsbacka. Jag gick ett halvår, sen hoppade jag av skolan. Och samtidigt höll jag på med löpningen. Det blev ju ett substitut då för att må bra. Och då blev det träning. Sen hade jag sån tur också, så jag fick en kontakt att jag kunde börja jobba efter sommaren också. När jag var 16 år så började jag jobba heltid. Och då kände jag som så här, fan, okej, jag hoppat över skolan. Jag hoppat av skolan. Jag kände mig jävligt kast. Jag kände mig jävligt dålig. Alltså, jag kände mig som en förlorare helt enkelt. Och tänkte så här, okej, vad ska jag göra nu då? Ja, men okej, just det, jag jobbar. Vi gör så här, jag ska spara ihop 1 miljon kronor. Så då började jag jobba hårt som fan. Och då hade jag det som mål. Så jag jobbade 10 års tid och sparade undan 1 miljon kronor på mitt bankkonto. Och då får vi tänka på den tiden. Alltså detta är 87 började jag jobba. 87-88. Då hade jag kanske en månadslön på 4-5 tusen kronor ut i början. Så att det var ingen höga lön, utan jag verkligen knegade ihop det. Samtidigt som jag då fann det här med löpningen. Så att det var egentligen bara att applicera det som jag gjort i arbetet, det som jag gjort i löpningen, det applicerade jag i träningen. Bara ett annat fokus helt enkelt. Så att det är just själva drivet som är, om man säger. Vad är det som driver dig då? Mer. Vad ska jag göra nu? Vad händer sen? Jag är så här, jag är där idag också. Det är ett företag som går bra. Vi förändrar mängder av människors liv. Och det är en underbar känsla. Jag älskar verkligen det. Men jag har hela tiden ett stort jävla behov av att utvecklas. Nu tycker jag det sista att det har stått still. Jag tänker att jag måste utvecklas mer. Jag måste få mer uppfyllelse. Och då måste jag lära mig. Jag måste träffa människor som kan mer saker än mig, som är bättre än mig, så att jag kan öppna och vidga mina vyer, så att jag kan uppnå mer, så att jag kan hjälpa ännu mer människor på ett djupare plan, inte bara med kost och träning, utan så som samhället ser ut idag. Fan, det är tufft för många, det är ekonomiskt. Jag menar, jag vill kunna göra någonting som helt enkelt går så bra, så att det går bra ekonomiskt, så att vi kan, jag menar, vi kan öppna någonting för ungdomar eller någonting. Spelar ingen roll riktigt vad, men någonting som gynnar andra människor. För det ger mig mer än att ge mig pengar på kontot. Det ger mig mer att kunna dela med mig och hjälpa andra människor. Det är det jag får uppfyllelse av. Och jag har alltid funnits där för andra människor. Så att det är kombinationen då med mitt driv. Det är det som gör det helt enkelt. Jag är aldrig nöjd. Jag är tacksam idag, men jag är inte nöjd. Utan jag måste hela tiden klättra på nya toppar. Alltså, det är bara så det är. Men om man säger, det är väldigt vackert, men du har ett mindset då. Du vill alltid leverera, du vill alltid utvecklas, du vill alltid expandera. Och nu vill du ge det tillbaka. Men jag tänker, jag kan relatera till mig själv då. Om vi går tillbaka till mindsetet, det här fokuset som du berättar om när du är bodybuildare. Det blir, för mig när jag var elitidrottare, så blev det ganska enformigt. Det blev ganska självisk på något sätt. Jättesjälvcentrerat. Så du upplevde också det, hör jag, att du var självcentrerat. Ja, mycket. Ja. Man har skygglapparna på, man ser inte vad som händer. Man ser inte ens sin familj. Man vet att den är och man gör det bästa, men man missar mycket på vägen. Och ska du bli lite inom någonting, då måste du offra mycket saker. Det är bara så det är. Men du säger samtidigt att du skulle göra om resan, men lite smartare. Vad skulle du göra smartare då? Inte träna lika mycket. Njuta av vanliga stunder med familj, vänner, relationer, intima relationer. Alltså det här med ta tillvara på varje människa. För livet är jävligt skört. Alltså det är så lite som behövs. Vi kan prata med en kamrat till oss och planera saker, och sen dagen efter söker vi honom eller henne och så finns hon inte, då har hon gått bort. Så att den tankesättet fanns inte på den tiden, att allting var värdefullt, att varje morgon jag vaknar är tacksamhet, att varje morgon jag kan gå upp ur sängen är bra. Jag menar, jag har haft perioder jag inte kunnat gå upp ur sängen, och när man hamnar i en sån situation då blir det ett annat tankesätt. Samtidigt är det ju det som är livet, att vi lär oss under hela resan. Så det är ju inget konstigt att jag inte gjorde alla rätt då, utan
Och det är ju därför jag också delar med mig idag då, för jag vill ju att ungdomar eller de som är under mig eller efter mig, att de människorna ska göra sakerna på ett bättre sätt än jag gjorde dem. För man kan komma väldigt långt och vi måste göra massa misstag och saker. Alltså vi måste misslyckas, vi måste göra misstag. Det enda som är ett misslyckande idag, det är när man ger upp. Allt annat är inget misslyckande, utan det är bara när man ger upp som man är misslyckad. De som är mest framgångsrika i världen, det är de som människorna som misslyckas mest gånger. Och det tar jag med mig, och det vill jag dela med andra också. Att fan, man är inte rädd för att misslyckas. De mesta människorna misslyckas ju, och så stannar de där. Nej, det här var ingenting för mig. Eller exempelvis som med kost och träning som jag håller på med. Jag har provat allting och jag går inte ner i vikt. Men hade du provat allting så hade du gått ner i vikt. Alltså gå ner i vikt är det lättaste som finns. Det är bara att äta mindre mat än man gör, så går man ner i vikt. Precis. Så, nej, men det är alltid, sakerna är ganska enkla. Det är bara det är vi själva som komplicerar dem. Saker vi har med oss från vår barndom och vår ungdom som vi tror att alltså, vi begränsar, våra övertygelser är begränsade. Mm. Ja, men så är det. Men vad heter det? Om du skulle, eftersom vi pratade om bodybuilding. Ja, just det. På den tiden så var det ryssfemmer och sånt som florerade i de källargymmen här i Göteborg. Mm. Jag har ju själv varit där, men jag har inte tränat så mycket på gym på den tiden. Men man hörde ju, man hade ju kompisar som kom hem till en, spände bröstmusklerna. Kolla in min bringa här. Ja, sa jag. Men min är ärlig i alla fall, det är ju inte din. Vad är min kommentar? Hur ser du på det med drog? Alltså med, jag hade tagit det, jag hade kört preparat, steroider, AS-preparat. Alltså AS står för anabola androgena steroider. Det är dopingklassat och det är olagligt. På 80-talet var det inte olagligt att använda det eller sälja det heller eller köpa det. Idag är det olagligt på alla sätt och vis, och det förstår jag, för det är inte sunt för kroppen. Jag rekommenderar aldrig någon idag att använda det, för det skadar. Det som jag hade gjort med den biten är att jag hade varit försiktigare, alltså kanske kör halvera den mängden jag använde, jag hade halverat den och jag hade kunnat bli bättre än vad jag faktiskt var. Så det är väl egentligen det som är största förändringen, att jag hade varit försiktigare, jag hade bara tänkt till med. Men det är så svårt när du är just i det här, så gör du precis allt som krävs för att komma till den platsen med en sån kropp som är helt omöjlig att nå, om vi ser till vår egna genetik. Det är först när det är för sent som man tänker, fan, okej, jag skulle gjort så här. Det är ju alltid när det är för sent som vi lär oss. Eller så är det inte för sent, eller så är det vid rätt tidpunkt. Ja, jag hade tur. Men för många är det för sent. Det är ju jättemånga som har varit i min ålder och även yngre som har tävlat på den här toppnivån nu, som faktiskt gått bort de sista 5-6 åren av proffsen. Så människor dör alltid, men det är många som, ja, men det har verkligen känts, och man har blivit berörd, och jag själv var en av dem också som är på stryka med, så att ja, man ska vara försiktig. Det som inte tillhör våran kost ska egentligen inte tillsättas våran kropp. Det är bara så det är, för att du ändrar genetiken, och likadant med mediciner. Det påverkar väldigt negativt. Jag menar, på den tiden så gjorde jag så mycket, så jag la så mycket tid, energi, pengar på saker för att få en övernaturlig kropp. Och idag får jag lägga pengar, tid och andra mediciner för att få en naturlig kropp. Kan man säga att om man tar preparat och så vidare under en period inom den genren då, kroppsbyggnad. Jag vet, jag kan ju inte branscha eller hur det var eller hur det är kanske då. Men om man gör det x antal år och sen slutar man med sin sport, och sen kanske man når hyfsat i 5-6 år, och sen börjar man märka liksom resultaten av att man tagit preparaten. Och det är det som ger kanske någon negativ effekt senare, eller skulle du säga att det är ju senare, det är ju när vi kommer en bit över 40 som saknas, alltså organ i kroppen, och alltså cellerna förnyas ju inte i kroppen, varken benstomme, skinn, hud, alltså organ, på samma sätt när det passerar en viss ålder, alltså cellerna bryts ju ner snabbare och återhämtar sig långsammare, och vissa saker återhämtar sig inte alls.
Och har du då tillsatt så mycket extra saker i din kropp och tränat så hårt, så det är precis som du tar en racerbil och kör den jävligt hårt, alltså för hårt. Och sen inte tankar den, inte fyller på olja. Det säger stopp till slut. Så vad har du fått för biverkningar utav det här då? Jag fick ju det som har varit allvarligt var att jag fick ett hjärtstopp 14 december 2020. Mitt hjärta stannade rakt av. Jag hade en jävla tur bara, jag var hos min kiropraktor så att han gjorde hjärt-lungräddning på mig. De hade även en hjärtstartare där, fick igång mig efter, var det 5-7 minuter, ambulansen kom dit. Men hade jag varit hemma, suttit i bilen eller varit på gymmet så hade ju ingen fått igång mig, då hade jag varit kört om man säger. Det är ju bara 2 år sedan också. 2 år sedan nu. Vad gjorde den händelsen med dig? Vad väckte det någonting hos dig? Ja, men det var ju som så här, när jag låg, jag låg nedsövd i respirator i 3 veckor med otroligt kraftiga drömmar. Sköna drömmar, jobbiga drömmar. Drömmar som gör att jag idag förstår att det finns något så mycket större här i universum som vi inte ens vet om. Det förstår man när man varit på den platsen. Samtidigt var det väldigt jobbigt. Och när jag vaknade upp, jag kunde inte ta handen till ansiktet. Jag kunde inte prata, jag kunde inte äta, jag kunde inte dricka, jag kunde inte kissa. Jag kunde inte göra någonting. Jag kunde inte röra mig. Och när jag sedan började kunna röra mig och efter 6 veckor kom jag upp på fötter, då har man bara en tanke att det här aldrig, aldrig det här igen. Utan man förstår verkligen, om man säger så här, vi har alla 2 liv och när vi börjar leva mot andra så förstår vi att vi bara har ett. Precis. Det är lite den känslan jag fick. Vad fint. Jag älskar ju just de här grejerna, för att det är ju det jag brinner för själv. Liksom. För att då har du ju vaknat, vad ska man säga, ett högre medvetande om vad som verkligen, verkligen är viktigt för dig. Jo, men du vet, när du ligger där, jag tror, ja, vilken dag, jag kommer inte ens dag och dag, men det var efter, det, de hade firat nyår, för jag låg ju så hela julen. Jag tror det var nyårsdagen eller dagen efter nyårsdagen så kom ju mina föräldrar, barnen, barnens mamma och står över kanten och jag har slangar i halsen, jag har slangar i näsan, jag har slangar överallt. Jag kan inte prata, jag bara tittar på dem. Man bara ser, de är helt chockade, det är tårar från dem och känner bara, det här, jag kan inte, alltså fan. Jag måste finnas där för dem. Alltså, jag är en viktig bit i deras liv, om man säger. Ja, men det var tufft var det. Det var riktigt jävla känslosamt. Du vet, när du inte ens kan ta en smörgås i handen och stoppa till munnen, då förstår man hur skört livet faktiskt är. Från att vara övernaturligt stark och orka göra saker hela tiden till att inte kunna göra det minsta, inte kunna ta på sig kalsongerna, ta på sig strumporna, ingenting. Det är ju en stark upplevelse. Jag tänker, när man är sjuk så vill man ju bara bli frisk. Liksom. Det finns ju det bara en enda grej. Vi har bara en önskan och det är bli frisk. Ja. När vi är friska så har vi 1000 önskningar. Ja, ja, men det är ju så. Va? Jag vet, alltså, ibland kan jag ju tänka att jag... Du vet, jag nämner i podden ibland så, men 2012 gick min pappa bort. Och då tränade jag ganska mycket redan själv liksom. Men jag började inse där och då att hur viktigt det är med rörelse och kost och alla såna här saker för att kunna bygga en långsiktig hälsa. Jag fick ju förståelsen för hur viktigt det är med just som välmåendet, att det är nummer 1 i prio. För har du inte den, då kan du inte göra något annat. Nej, du har ingenting. På någonting. Det spelar ingen roll vad du har på ditt bankkonto. Nej, det spelar ingen roll. Om du har 50 miljoner, det spelar ingen roll om du inte kan röra dig eller leka med dina barn. Nej, men det jag ser ofta, det är att vi tenderar ju att kanske bortprioritera det, kan jag ju tänka då. Att ja, men det är lån de här målen på jobbet och det är karriär och bam, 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 bam. Ja, men alltså hälsa är ju nummer 1 alltså. Och det kommer spilla över de andra områden också då, om du presterar där. Det är ju en sak som jag brottas med idag, för jag har ju mål och vill göra mer saker. Och samtidigt så tänker jag på det här, fan, jag lever. Det är svårt. Jag jobbar med det varje dag. Jag jobbar med mig själv varje dag, alltid. Det måste jag göra, för gör jag inte det mår jag inte bra. Så jag har det alltid tufft med mig själv. Det har jag. Det är ett spel, ett mindgame hela tiden.
Däremot så här materiella ting och saker och att det ska vara snyggt och det här och att jag ska se snygg ut. Jag ska, det där är då oväsentligt. Det spelar ingen roll hur jag ser ut, utan jag är den jag är och det är mina handlingar vad jag gör för andra människor som är det viktiga då. Medan innan var det väldigt viktigt, då var det ju det här. Det var ju det här skalet som var massan. Det var ju jag. Så att det är lite, jag menar, det är samma Martin, samtidigt är det en ny version, en utvecklad version. Så jag tänker på hur började du prioritera om ditt liv efter den här så kallade hjärtinfarkten, väckarklockan, när du låg i sängen, sjukhussängen i 3 veckor. Du gick ner x antal kilo, du kunde inte röra dig, ingenting. Och sen när du började röra dig, hur började du prioritera om i ditt liv? Vad blev de viktiga grundstenarna i ditt liv? Ja, men som sagt, jag låg inne i 6 veckor, sen kom jag hem och låg ungefär 4 veckor till. Försökte ju ta mig ut, men det var jävligt svårt. Jag hade svårt att ta mig ut de första veckorna. I början var det egentligen bara att ligga i sängen. Ungarna, jag vet, min dotter sov i sängen bredvid mig på hela tiden och de hjälpte mig att klä på mig och det här på morgonen innan de började plugga och så här. Och då liksom kände jag verkligen hur viktigt det är med familjen. Alltså, innan har jag alltid varit den som hela tiden upp, men nu var jag ju för, jag behövde stöd, jag behövde support. Sedan visste jag också att jag måste komma tillbaka, för det är som så här, när man är så sjuk, om man bara ligger kvar så blir man liggande. Man kan bli liggande flera år. Det var när jag skulle upp på benen, där jag hade en ryska på Sahlgrenska som skulle få upp mig att köra sjukgymnastik och jag, fan, men jag kom inte upp, det gör så jävla ont, men hon fortsatte, du vet, du måste upp. Och jag tyckte hon var helt korkad för det där, men jag kom ju inte upp, du vet. Men vi kämpade på, jag stapplade med jävla trapporna och gick med en gå-rollator. Och jag fattar ju varför man gör det, för att kommer du inte igång så kommer du inte igång, utan du måste ju ta action. Sen att det tar lång tid, det är en sak. Och jag fick inte köra bil heller, så jag fick åka sån här sparkcykel, var ju då till gymmet, för jag måste vara tvungen att börja träna och komma helt enkelt till det där. Och sen så kände jag bara att fan, jag måste göra något som är större än mig själv, om man säger. Så Och jag vad menar, är det? jag tränar idag 5-6 dagar i veckan, det gör jag, men på betydligt lägre nivå. Det är ju knappt jag blir svettig, så jag tränar med min son. Men jag behöver ändå ha de rutinerna, för att det är det som det gör ju att hela min vardag funkar. Jag menar, jag går upp 5, jag jobbar, jag tar min powernap på dagen, jag åker och tränar, kommer hem, fixar grejer, jobbar lite till. Alltså, det är också det som är så viktigt. Man måste hela tiden ha rutiner och det är det som är många människor som inte tränar, har väldigt dåliga rutiner. Så jag har svårt att förstå människor som inte gör någon form av sport. Det spelar egentligen ingen roll vad det är för någonting, men man behöver göra någon typ av fysisk aktivitet, för att när vi blir äldre så blir allting, man blir stelare, man blir tröttare. Och jag menar, jag blir trött. När jag har för lite att göra blir jag trött. Jag blir aldrig trött av att ha för mycket att göra. Jag blir bara trött när jag har för lite att göra. Men när man är ostimulerad, då blir jag trött. Så att, nej, men mycket promenader idag. Jag är ute och går varje dag, jag brukar sitta och cykla på gymmet. Prioritera det, alltså konditionen, orken, energi före att bygga muskelmassa då. Sen vill jag ju köra mina övningar, det är en tredjedel av vikten och så här, men det är okej. Så länge jag kan komma till gymmet, ja, men det är inte det att jag tycker allt är kul, men jag behöver gå dit, för det gör att jag håller resterande rutiner, om man säger. Så du ser som träningen som ett måste, eller är som ett, är det ett måste, eller är det att det är en överlevnad, eller är det för att du vet att det ger långsiktiga resultat Det i är ett ditt liv? måste för att kunna ha ett liv i framtiden. Alltså motionerar man inte nu så blir det katastrof när man blir 60 eller när man blir 70. Jajamän. Och jag ser ju de som är i min ålder som inte motionerar. Det är Precis. katastrof, de människorna är katastrof. Jajamän. De kan Där. inte gå upp för trappor eller någonting, och det kunde inte jag heller innan min olycka. Jag hade så dålig kondition och dålig hjärtfunktion så att jag var helt slut, och där är de varje dag.
Så att motionera är ett måste, ja, det är det. Så, men du nämnde högre syfte. Vad är ditt högre syfte då? Du ville hjälpa ungdomar. Vad är det, är det som du vill ge tillbaka? Vad är det du vill ge tillbaka? Ja, men det är lite grann. Dels är det att de som är yngre idag gör bättre saker med sina liv. Att de är försiktigare. Inte testa alltså då preparat. Inte testa droger. Inte dricker sig full. Alltså, vi måste... Alla går igenom den här perioden man ska dricka alkohol, men ta det lite försiktigt, för det är så jävla lätt att bli beroende av alkohol eller någonting. Och idag med sociala medier och allting så jämför sig folk med andra människor hur man ska se ut, och de tror att det är en verklighet det de ser på skärmen, och det blir jäkligt farligt, för det sätter press på en själv, och då måste man hitta ett andningshål. Och det andningshålet, det blir ju inte alltid motion, utan det kan bli droger, alkohol eller andra saker som faktiskt inte är sunt för oss. Så jag vill försöka påverka så många som möjligt och bara göra bra saker med sina liv. Vad fint. Då har vi samma mening. Ja. Sen något som jag, en person som jag är jävligt imponerad av idag, som dyker upp sociala medier överallt, det är Andrew Tate. Ja, så direkt när han kom så tänkte jag, fan, arrogant, nonchalant, du vet, divig. Men nu kommer han ju upp på alla flöden överallt. Även om han är bannad från alla sociala medier så syns han mest. Och han säger jävligt bra saker. Man verkligen lyssnar på det. Man behöver inte ta in allting. Men hans tankesätt. Han gör det här också för att hjälpa människor. Det är till och med så att de högsta, rikaste, mäktigaste människorna i världen inte vill ha honom levande, mer eller mindre nästan. Och det är rätt helst. Men han pushar människor, precis som du gör också. Och precis som jag gör. Och göra bättre saker med sina liv. Så att vi mår bra. För gör vi inte bra saker för oss själva och för andra, så får vi inget bra liv. Och det är som så här, alla människor som är arga är ju arga för att de inte mår bra. Människor som gör dumma saker mot andra människor gör för att de inte mår bra själva. Exakt. Vi säger inte elaka saker till någon. Vi kommenterar inte elaka. Om man säger så här, Stina, fan vad tjock det har blivit. Det säger man inte till sin arbetskollega, utan om man mår bra. Utan mår man dåligt till sig själv, då säger man en sån grej till sin arbetskollega. Man säger bara bra saker, man gör bara bra saker om man mår bra i sig själv. Så det viktiga är att människor mår bra. Vad fint. Det förstod man ju inte när man var yngre, utan då nej. Nej. Då kunde man ju säga saker, vet, retas lite grann så där. Du vet, vilken idiot man var när man alltså retar, men det får man inte göra. Det är ju värdelöst. Alltså det är ju ens inre som kommer ut till någon annan. Jajamän. Och så du har ju också en ganska stor social plattform på Instagram. Det är så jag lärde känna dig liksom. Och du delade ett av mina klipp där i en story, och så tänkte jag, men här verkar vara en riktigt skön lirare. Ja, just det. Så jag var faktiskt och lyssnade den lite. Den dagen när du släppte, var det Petri du hade var med på, eller var det? Ja, Petri, ja. Jag var hos Torbjörn Kombat då, det vet du säkert den är. Ja, det är klart du vet. Jag var hos honom och då berättade han, fan, jag lyssnar på det här, jag måste lyssna på det. Jag tänkte, fan, är det du? Nej, jag har ingen aning. Så jag gick in och tittade och bara, men fan, men det här var ju riktigt bra. Det här måste vi följa. Att, det är ju det som är så bra med sociala medier också. Det finns så mycket bra saker med. Jajamän. Man kan göra så mycket saker. Man behöver inte bara titta på de tjejerna som säljer sig nakna, utan man ska leta upp människor som är duktiga så är det, på saker så är det. Som man själv vill bli bra på. Titta hur de gör och sen applicera det i sitt eget liv. Mycket med mindset. Alltså följer man det så kan du skifta hela ditt fokus och skifta hela ditt liv. Exakt, och det är ju det som jag hör på det, att du vill ju vara en god förebild, och det är samma med mig. Jag vill också vara en god förebild, och det är därför vi har den här podden, jag och Erik. För vi vill ju så de här fröna för lyssnarna att, nej, men jag kan ändra mitt liv. Jag kan ligga sängliggare 6 veckor. Kan Martin så kan jag. Kan John Andrea så kan jag. Kan Tor Strongarm så kan jag. Alltså det är ju det vi vill inspirera och motivera människor att, ja, men jag kan också, oavsett vad man har varit med om, var du är uppvuxen någonstans, vilka resurser du har, vilka verktyg du har. Börja idag ta de stegen du vill göra. Sen handlar det handlar ju aldrig om resurserna som finns, det handlar ju om resursfull man är. Det är ju det som är det viktiga. Alltså vi har, det är som så här, vi har alla egentligen på jorden samma förut. Ja, okej, det beror mycket på vad vi växer upp. Växer upp med en trasslig, trasig barndom så är det jävligt mycket tuffare. Ja, det är det. Men annars så har vi har alla möjligheten att ta fram vår inre kraft och ändra våra liv och göra det vi vill göra. Alltså,
I princip skulle alla kunna leva ett drömliv, men det kräver väldigt, väldigt mycket jobb. Det kräver jättemycket jobb. Man måste ta fram det inre, alltså det som man varit med om som barn. Alltså allt som vi är med om oss barn drar vi med oss och för vidare på våra barn och de på sina barn. Det handlar om att man måste försöka bryta den där cirkeln någonstans. Hur gör du då? Hur jobbar du för att bryta den här inprogrammeringen du pratar om? Hur Ja, gör men du? jag tänker mycket. Det är ju så, du vet, när man är lite irriterad eller stressad och sådär, och så du vet, säger man till ungarna bara säger, shit, det var ju precis så farsan gjorde. Fan också, du vet. Jag relaterar mycket till hur det var när jag var liten, försöker tänka på det och så göra tvärtom bara. Det är nästan det, alltså bara göra rakt tvärtom. Man ska inte prata om dåtid, man ska inte prata om det. Prata om det, öppna saker, ut med det. Alltså, man ska inte hålla saker på, utan säg vad du känner. Likadant i relationer. Man är så jävla rädd för att visa sig alltså sårbar och säga vad man känner. Alltså, säg vad du känner. Alltså, personer mitt emot som du har relation med, antingen privat, intimt eller om det är business eller vad som helst, säg vad du... Då vet vi. Alltså, det är alltid handlar om kommunikation. Jag har varit pissdålig på kommunikation i privata relationer. Och även när det gäller business också, varit dålig på det. Och nu är jag bättre på det. Och det är ju för att jag säger vad jag tycker och tänker och känner. Och då blir det jävligt bra. Skulle du säga att du är mer autentisk, ärlig och äkta idag? Ja, det känner jag. Ja. Och det är också det som är det viktiga på sociala medier. Har jag en dålig dag så man ser på mig det. Och jag menar, jag har fäckat utan då får det vara så. Utan jag är ledsen, då kan jag säga det. För det är viktigt att man kan visa alltså hela sitt register. Om allting bara är bra varje dag hela tiden, det är det inte. Det är precis som du skulle köta på varje dag hela tiden du har, som du säger, dagar där du tar igen det. Vi måste det. Ja, Det går så är inte det. annars. Det är helt rätt. Det är fint att du nämner det, just att man ska vara autentisk, äkta och tala om det man känner, för det är så himla viktigt och det är oftast det. Jag var ju själv uppvuxen så med att inte tala om känslor och ensam är stark, du ska klara av allt själv. Det är bara att kötta på, mata på, liksom. Och det Och funkar inte. det är tufft att bära det där. Jag har burit det hela mitt liv och det är jävligt tufft alltså. Och då måste man göra som så här. Om vi har växt upp på det sättet, då vet vi att mängder av andra människor också gör det. Och då måste vi dela våra erfarenheter så att andra människor kan förstå och fatta att okej, det här är inte så livet faktiskt är, utan livet kan vara mycket bättre. Exakt. Det var som jag gjorde en peppvideo igår, beställd då till en norsk kille, han är 18 år liksom. Då har deras föräldrar, han har följt mig i några månader, hittade mig då på sociala medier. Han älskar det jag gör liksom. Och jag jobbar med sin ångest och självkänsla och så här. Och då ville de ju att jag skulle göra en video till honom. Och då gör jag ju mitt klassiska som jag gör vid säcken och gapar och skriker och med det här tydliga budskapet. Men samtidigt också jag är noga med att säga, sådana här känslor kommer. Alla människor går igenom de här känslorna och det är helt okej. Det ska du veta, att det är helt okej. Men det gäller att göra bra val och sen bara mata på och göra dina grejer som du ska göra. Liksom. Men Jo, för... men det är ju likadant. Jag har ju vissa dagar, det kan ha varit så jättebra i 3 dagar, sen vaknar bara en dag. Och så bara fokusera, fan jag har inte det, fan det går så, och det gick fel på det i businessen, varför gjorde inte han det? Det är ju så livet är. När det handlar om, när de sakerna kommer, så måste man ändå bara göra det här vanliga man gör. Gå upp på morgonen, bädda sängen, städa, gå och träna, sköta kosten. Så hamnar man in i bra rutin igen. Jajamän. Vi kör ju mycket nu våra avsnitt här med Zenmästarens 100 övningar, va? Den boken, så vi har ju flera avsnitt här nu då. Apropå det här. Och jag märker ju det själv, alltså det är så vansinnigt viktigt för mig och det blir tydligare och tydligare att vara närvarande och göra en sak i taget och påbörja någonting så avslutar jag också någonting. Alltså det ibland kan jag tänka i det här sammanhanget, det kan verka nästan lite, vad hänger det ena ihop med det andra? Jo, men om man ska laga mat liksom, ja men då förbereder man och sen lagar man maten, sen äter man upp, sen städar man efter sig. Så man börjar någonting och så avslutar man någonting också. Man håller det väldigt enkelt och jag tror när det är kämpigt och man är trött, jag är trött och sliten och såna grejer, då är det ju ännu viktigare att göra just de grejerna. Det är ännu viktigare att hålla det enkelt bara. Ja, men gå till gymmet. Jag behöver inte kanske köra en timme stenhårt. Det kanske jag inte gör ändå, men jag går dit, jag kör min halvtimme, jag håller rutinerna, jag håller bara schemat, jag håller mitt ramverk och så går dagen och
det blir alltid bättre liksom. Det känns ja, ju alltid bra. Ja, men så är det. Det kommer pissdagar, alltså livet går upp och ner, och det är så, men hade livet bara varit en rak så här, det är ju som sidoskullan, i den rak så är man ju död. Sen, det är inga robotar, inga drönare eller kloner så här. Ja. Nej, maskiner. Jag tänker förresten, Martin, där. Jag är lite nyfiken då. Jag har ju ditt Instagram-konto framför mig här. Och du kan ju mycket om de här kost och träning och allting. Men vad har du för... det är lite praktiskt då kanske. Men vad har du för upplägg och så här? Jag ser ett inlägg här, har du ju... Vad var det någonstans? Det var vilken diet, kost, liksom keto, LCHF eller Atkins liksom. Vad kör du för någonting? Det som funkar, kör. Alltså basic. Det handlar bara om att äta min... Alltså exempelvis... Det är som så här, det finns så mycket information idag på internet. Det är så mycket desinformation också. Och det är olika dieter. Det är, herregud, precis den du sa där. Och människor som inte kan kost och träning, som säger de har testat allting, gör det bara väldigt enkelt. Och även om du inte anlitar en coach, utan du kan göra det väldigt, väldigt enkelt. Bara skriv upp vad det är du äter. Och sen helt enkelt bara äta mindre, om du då vill gå ner i vikt. Börja bara äta mindre. Spelar egentligen ingen roll vad du äter. Bara du äter mindre så kommer du gå ner i vikt. Det är inte svårt. Du behöver kolhydrater som energi. Du behöver fett. Det är ett för hormoner, men också för energi. Sen behöver du protein för att bygga muskelmassa. Du behöver alla olika makroingredienserna. Och sen hur procentfördelningen, den är inte avgörande. Utan det är ganska sunt. Och likadant om man äter till att man bara blir mätt och inte mer. Är det bra, för att ofta om man äter för mycket så blir man trött och hängig. Alltså se hur din kropp känns. Människor gör det så svårt för sig själva. Så jag gör väldigt basic, jag gör väldigt enkelt. Jag gör det som jag vet funkar, det som jag gjorde förr i tiden. Alltså lätt kyckling, kött, fisk, ris, potatis, pasta, olika typer av fetter. Det är jätteenkelt. Och smaka gott. Alltså det handlar ju bara hur mycket kärlek du ger till själva matlagningen. Många människor tror ju att det är så jäkla svårt att hålla sig i en bra form. Men det är det ju inte. Utan det handlar ju bara om att äta det din kropp behöver. Inte 2 kilo havregrynsgröt på morgonen innan gymmet då? Alltså då kommer du inte utan 2 kilo. Du spricker ju fan då. Nej, men många konstrar till det mycket. Alltså det handlar bara om att sprida ut maten över dagen och äta sunt helt enkelt. Och vara ute i friska luften. Du behöver inte gå på gymmet, men gör någon form av aktivitet, jogga, kör spin, alltså gör någonting. För det är viktigt för inte bara för själv utsidan och det här huvudet, utan hjärta och blodsystem och kärlsystem. Det är viktigt att hålla igång och röra sig. Man kan väl säga, eller någonting som jag kör ju mycket, eller jag förespråkar ju prime, paleo, keto och liknande då. Men jag vill ju säga att det jag tror många missar är ju att man tappar liksom kontakten med sig själv på något sätt, va? Att man, ja men nu är det... Vad tycker du om att äta? Ja, så. Det du tycker om att äta, fast det är rätt dosering. Man ska ju inte äta saker som man inte tycker om, för då kommer man inte följa det ändå. Nej, man ska ju finna någon en tillfredsställelse i det. Men då kanske, ja men jag följer det som jag alltid gjort, äter frukost och sen är det fika och sen är det lunch och sen är det fika och sen är det middag och sen är det kvällsmat, bara för att jag alltid har gjort det. Snarare kanske, ja men jag äter det här, hur känns det då? Liksom? Hur känns det i kroppen? Fick jag energi där eller blir jag hjärntrött? Eller hur, ja, man måste vara mer som du säger, medvetande hur ja, så. Fan vad lätt det var att gå upp för trapporna till 3:e våningen den här gången. Okej, vad har jag gjort för skillnad? Ja, men jag åt den här maten istället för den här. Det kanske det är bra. Hur funkar det på jobben? Ja, men fan, jag känner mig jävligt alert och inspirerad. Vad har jag gjort för skillnad? Ja, men jag kanske var ute och gick i morse och fick frisk luft. Eller jag var simmade. Eller vad fan, jag åt det där istället för att ta pizza på lunchen. Så åt jag en torskgryta eller någonting. Så att man liksom märker att fan, shit vad pigga. Det är ju som de jag jobbar med. Jag jobbar med tusentals människor. De skriver så här till mig att fan, jag har så jävla energi. Du vet, och ja, jag får köpa nya kläder. Det blir jävligt dyrt, men vad fan.
alltså, det är så enkelt. Och jag mår så bra, jag får så mycket positiva kommentarer av människor. Och det är ju det som, det ger ju mig mycket. Jag menar, mitt fokus idag, det är mer mindset och få människor i en fysisk och mental harmoni än att bygga muskler. Vi har många killar och tjejer som bygger muskler också, men det är inte där det är fokus. Det är det mesta, det är vanliga motionärer som bara vill må bra. Orka leka med sina ungar, orka prestera, träffa tjejer eller träffa killar. Utvecklas på arbetet och när de kommer till oss och vi hjälper dem och de gör det vi säger så märker de att hela deras liv helt plötsligt blir bara wow. Vackert. Men det handlar ju att de måste ju ta ansvar för sina handlingar och när människor tar ansvar för sina handlingar så blir det bra. Tar man inte ansvar och säger att nej men jag vill inte göra det och så orkar jag inte, nej men han är inte bra. Men alltså skyller du på andra så kommer du aldrig komma någon vart i livet. Du måste göra, alltså allting handlar om dig själv. Ditt liv är ditt ansvar, vad du än är, whatsoever. Så är det. 100% ansvarig. Så är det. Jag ser mycket, jag förespråkar mycket fysisk träning och det spelar ingen roll vilken form det är. Det får man avgöra själv eller mina klienter. Så här, det spelar ingen roll. Själv gör jag mycket löpning och kör lite triathlon, Ironman och såna grejer. Men då ofta när jag träffar folk så kan man ju ställa massa frågor så här, men det jag menar är att ja, visst, det är en fysisk insats. Alltså du är ute och springer. Du kör ju cykla 18 mil en Ironman till exempel och springer mara och sådär. Och det är ju skitkul, det tycker jag då, för jag har ju kommit dit. Va? Men det är ju en mental grej. Det är bara mentalt alltihop. Alltså 99% är det ju bara mentalt. För du behöver ju bestämma dig för att göra det. Du behöver lägga in tiden, du behöver träna, du behöver ha målsättningar. Du behöver kanske lägga undan en ekonomi för att ta råd. Allt, det är ju bara en mental grej alltihop. Va? Men jag brukar säga allting vi gör har, allting är 80%, allt är 80% mentalt och 20% mekaniskt, alltså rörelsen. Ja. Vad heter det? Jag har noterat en grej då. 2009, du brukade varva ner med Finlandia. Ja, nej, absolut tror jag. Ja, jag hörde på den podden där det var Finlandia de sa, men det kanske var... Kanske var en absolut... Smirnoff. Då. Det roliga var, jag fick ju den frågan i podden och jag bara tänkte bara, nej, det stämmer inte. Men ja, men det stämde faktiskt. Jag brukade blanda en proteindrick med Smirnoff och så... Det var ju på kvällen. Det är roligt. Jag gjorde det för att varva upp, kan jag säga. Jag blandade BCAA och lite L-arganin och lite citrullinmalat och sen i med lite rom. Alla sätt är bra. Det var nog i sig ett sätt att döva lite grann, tror jag. Det var mycket på den här tiden. Ja, det är knappt jag kommer ihåg, för jag dricker ju egentligen inte ens. Så det var som när jag lyssnade på det, jag satt och bara som en frågetecken, men stämmer det? För jag har ju själv sagt det en gång att jag gjorde det, så att då stämde det helt enkelt. Vad heter, men min fråga egentligen är inte om den biten, utan hur varvar du ner idag? Det är egentligen där som är min fråga. Jag tycker om att lyssna på poddar. Jag tycker om att meditera. Jag har varit jäkligt slarvig med meditationen det sista året faktiskt. Tyvärr. Jag satt och pratade igår med en god vän jag umgås med. Och vi pratade och sa du bör börja med meditation. Och jag bara, det börjar jag. Jag börjar med yoga igen. Idag, något som jag tycker om att slappna av, det är att lägga telefonen på laddning i köket, stänga av ljudet och lägga mig och titta på en serie. Det tycker jag är avkoppling. Då, om jag mår riktigt, om jag har jobbat och haft en tuff dag, du vet mycket, då tycker jag det är jäkligt gott att bara lägga mig på sängen och tända två ljus och sen bara titta på en serie. Det är avkoppling för mig. Men det är, alltså jag rekommenderar kanske hellre att man bara går ut och går eller går ut i skogen och åker ner till havet. Det gjorde jag mycket förut. Jag gör inte det just nu, utan avkopplingen, det är mycket hemma om man säger. Men just det här att lägga ifrån sig telefonen är väl något av det viktigaste och bästa vi faktiskt kan göra. Den tar ju så mycket fokus av oss. Och jag menar, det som jag hör, nu la den där borta stängd. Du hörde, den var ju på ljudet, jag glömde stänga av den. Alltså man är alltid anträffbar, alltid uppkopplad. Man ska gå in och titta meddelanden, det är en e-mail, det är fan hela tiden. Och det krävs att man har ett break. Jag menar, jag har ju ändå
Alltså träningen är ju ändå en form av avkoppling för mig, för då ligger telefonen i väskan. Jag värmer upp på motionscykeln, jag tränar en timme och sitter en kvart på motionscykeln efteråt. Och där blir jag inte störd då. Så det är väl egentligen träningen som är min typ av avkoppling idag. Men du nämnde yoga och meditation, att du hade pratat med din väninna där, var det? Vad är det för typ av meditation och yoga du kör då? Jag har faktiskt, jag har egentligen bara, det gjorde jag också i fängelset, jag bara satte mig och jag kan inte sitta i någon sån här ställning så jag får sitta på en stol. Jag är så ovig, jag är stel. Ja. Men när du sitter där och verkligen bara tänker på andningen och jag kan ha lite lugn musik på i bakgrunden och jag fokuserar först på vad jag är tacksam för, barn, familj, vänner, relationer, att jag gör det först och sen var lite grann vad jag vill uppnå under dagen och sen försöka bara inte tänka på någonting, bara försöka vara. Det är ju jäkligt svårt att bara vara, men när man kommer in i det så blir det blir jäkligt gott alltså. Men det är egentligen bara att sitta på en stol i ett mörkt rum och ha ljud i bakgrunden och inte ha på radio, tv, telefoner så att man blir störd. Det behöver inte vara många minuter bra, det räcker egentligen med 10 minuter. Men att man gör det och att man gör det då helst varje dag. Det har varit Fint. mycket där. Jag tänkte en period, i och med att vi alla tre på sociala medier så tänkte jag, men då är jag med mig mobilen på gymmet och så kan jag filma och hålla på gymmet sådär, va. Tills jag insåg att nej, men det funkar, jag kan inte göra det, du vet, för jag måste göra en sak i taget, va, för jag blir så distraherad. Och jag läser ju med Anders Hansen här, Skärmhjärna, nu den boken också, och mobilen och liknande, va. Så jag har ju börjat med det. Jag har inte ens mobilen på mig, liksom, på fickan, i jackan så här, utan jag lägger den hellre i väskan då, för att just skapa den här friheten, den här sinnesron, den här bara vara. Mobilen tar väldigt mycket kraft alltså. Ja, men det gör den. Intressant det där alltså. Ja, det är något jag tror alla människor måste jobba på. Ja. Ja. Hur kom du i kontakt med meditation då? Du nämnde fängelset där. Var det där du kom i kontakt med meditation? Ja, men det var det. Där gjorde jag också yoga. Och då var jag jäkligt stor och sådär. Så det var svårt, men det var ändå. Det var ändå liksom, jag såg ändå fram emot det och just det med andningen. Men jag har ju varit mycket så, jag gillar ju att vara vid havet och vara, det har jag alltid gjort även när jag var ung, bara vid havet, åka ner till havet och bara vara själv och bara sitta och titta ut. Och tycker faktiskt att det är nästan det är skönare att åka ner och det är storm och det är jättehöga vågor. Det tycker jag är nästan roligare än att det är fint väder att titta på. Visst, det är klart med sommaren, det här är ju jätteskönt, men just havet är frihet för mig. Det är jätteviktigt om man säger. Så att sådana saker, bara sitta och andas, ta djupa andetag, dra in genom näsan och ut genom munnen. Det var som idag, jag var lite stressad här i morse så jag gick inte ut med hunden det första jag gjorde utan jag åkte ner och hämtade min dotter i stan vid tåget för hon har varit hos mamma. Och jag var så jäkla trött, du vet, jag gick upp 5:30 och jag var så trött hela tiden så tog jag turen vid 8 istället. Och då vaknade jag till och bara det här är att inte gå ut och gå det första jag gör. Alltså det är så fucked up att inte få det friska syret. Alltså det är så viktigt att få frisk luft. Det är också en kalldusch det första man gör på morgonen, sen är man igång. Jag menar, jag är jättetrött. Jag menar, jag kan ligga 3 timmar längre och sova ut. Men tar jag inte frisk luft och en kalldusch så är jag ju seg hela dagen. Exakt. Och du kan ju ta din powernap som du nämnde mitt på dagen istället. Ja, exakt. Alltså syre, det förstod jag också. Det har jag också förstått så här. För att de sista, från 2017 fram till hjärtstoppet 2020, så var jag jävligt andfådd. Det var jobbigt att gå upp för trapporna hemma. Allt var jobbigt. Gå 200 meter var jätteansträngande. Det kändes som någon, du vet, satt på mitt bröst. Det kändes som någon på att strypa mig. Och idag när jag, du vet, kan andas och promenera och det här, det är liksom, alltså vikten av syre. Man tänker inte, man tar det så för givet när man är yngre, men när det har varit dålig, alltså man förstår att just syre är så viktigt. Likadant om man sitter och jobbar, att det egentligen är så att man har suttit 90 minuter vid datorn så kommer man gärna ut i friska luften i 20 minuter, sen kan du sitta 90 minuter igen, sen ut 20 minuter igen. Gör du det så får du gjort mycket mer jobb än om du sitter konstant vid datorn. Vad heter det? Vad har du för, är det någonting du känner att du vill förmedla
till de fantastiska lyssnarna som lyssnar på podden här nu med dig? Någonting du vill förmedla till de som lyssnar här nu? Något som du känner som... Alla människor som är här på våran jord. Alltså det finns en anledning till att du som lyssnar på detta finns på våran jord. Det måste alla människor lära. Det finns en mening med att du är här. Annars hade du inte varit i universum. Du hade inte funnits här om inte det var en mening. Och det är att du ska göra någonting med ditt liv. Inte bara gå upp på morgonen, gå till Volvo och jobba 7-4. Gå hem, sitta och titta på tv. Utan att du ska utvecklas, du ska lära dig. Du ska hjälpa andra människor. Du ska ge tillbaka till samhället. I och med att du har fått födas så ska du ge av dig själv till moder jord. Det är det som är det viktigaste. Det går inte att hålla på och kriga som folk gör. Alltså, det har varit krig alla år. Och jag har så svårt att förstå det här. Men det finns en anledning att alla människor är här. Alla människor har syfte. Alla människor är unika. Det är bara det att ni måste tro mer på er själva. Ta för er. Inte på ett dåligt sätt. Utan ta för er. Gör det ni vill göra. Plugga det ni vill plugga. Inte det föräldrar och syskon säger. Jobba med det du vill, inte det någon annan säger. Om det är en bättre lön på ett annat jobb, skit i det. Det är jätteviktigt. Gör hellre ett arbete du tycker om än att ta ett arbete där du tjänar pengar. För att ta ett arbete du tycker om så kommer det utvecklas och du kommer starta en egen form av rörelse, vilket i längden kommer göra att du tjänar mer pengar. Jag uppmanar också människor till att investera i sig själva. Köpa kurser, köpa utbildningar. Lära sig, inte tycka att det är dyrt att köpa en kurs på nätet, utan köp en kurs och lär dig, för det är en investering och det kommer ge 10 gånger det du har investerat eller 100 gånger det du har investerat. Men folk istället gör de som så här, de många går och handlar alkohol eller går och köper en ny tröja eller någonting, en förbrukningsvara. Köp någonting som är varaktigt, alltså som du har nytta utav. Riktigt bra, jag älskade det. Ända ut i fingerspetsarna, det var fantastiskt. För det är precis det vi är, vi har en mening. Vi har en mening. Visst är det så. Och det tar olika lång tid för oss att hitta det. Och det är också så här, vissa går ut skolan när de är 16. Vissa går ut skolan när de är 50. Vissa gifter sig när de är 58. Vissa gifter sig när de är 17. Vissa får barn när de är 18. Vissa får barn när de är 40. Alltså det finns ingen årstid för någonting. Många tjejer som är 25-28, men jag måste ha barn nu. Det måste man inte alls, utan vi har alla våran egen klocka och våran egen tid. Du är varken före eller efter, utan du är där du ska vara just nu. Dina saker som du ska ha, det kommer. Så bra, helt rätt. Och det är det som är så svårt med sociala medier, för många tror ju på det som... Människor visar på sociala medier. De tror att det är verklighet. Ja. Och det är ingen verklighet. Nej, men om man tittar på det. Jag har personligen försökt vara så sanningsenlig hela vägen. I mitt Instagram framförallt. För det är egentligen den som jag började då. Där visar jag ju min resa från elektriker, utbrändhet. Nu lägger jag elverktygen på hyllan. Nu ska jag sprida mer ljus i den här världen. Häng med på resan här nu. Nu ska ni få se på grejer. Nu kommer det explodera. Så jag visar ju att jag var hantverkare och att jag gått igenom utbrändheter och så här, för att jag vill vara autentisk. Jag vill att folk ska se att nej, det här är inte fake. Det är sån här han är. Och jag vill visa att man har många olika energier. Liksom. Ibland är jag skrattig, ibland är jag skojig, ibland är jag brutal, ibland är jag filosofisk, ibland är jag kärleksfull. För vi har det alla inom oss. Så jag vill visa hela den resan för de som orkar följa hela. Men många vill inte se. Många vill döma och fördöma. Liksom. Ja, men det är ju så. Det är, människor, vi är ju dömande. Vår ras är ju dömande. Titta på djuren. De har ett helt annat spel än vi har. Ja. Jag gillar det. Tillbaka till Moder Jord vill jag också säga. Så här. Du vet, att det finns en mening. Och har vi fötts till den här världen så har vi liksom en möjlighet att ge någonting tillbaka till Moder Jord. Det tycker jag var fint sagt. Så det, och sen är det också så, då, när vi får de här känslosvallningarna med allting, man blir upprymd i sig själv. Det är så gott att ha den känslan, och den får man när man gör bra saker.
Så det är värt att jobba hårt för bra saker. Istället för bara, nej men jag orkar inte, det är jobbigt, det är lång tid. Ja, ja, men alltså, ja, det tar 5 år den där grejen, men de 5 åren går ju oavsett om du gör jobbet eller inte gör jobbet. Exakt. Så jag menar, det är ju likadant som jag har klienter som, ja, men jag behöver gå ner 50 kilo. Ja, men perfekt. Det brukar ta ett år för mina klienter går ner 50 kilo. Och det är jättemånga som gör det. Och det förändrar hela deras liv, totalt deras familjs liv. Men det är också många som säger, men det är jobbigt, jag ska göra det. De ser liksom det som är jobbigt. Mm. Alltså, men då säger jag bara så, men 12 månader kommer ju gå. Hur vi än bär oss åt så kommer 12 månader gå. Antingen gör du saker och mår sjukt bra om ett år, eller så gör du samma saker och mår skit om ett år. Så då får man ju välja. Exakt. Det är inte svårt att göra bra saker. Nej. Nej, vad fint. Och jag tänker så här, vad om våra fantastiska lyssnare här ute på vår moderjord som lyssnar där ute i eten nu. Vad om man vill veta mer om Martin och kanske vill anlita dig som coach? Nej, var når man dig? Du kan antingen gå in på min Instagram IFBB Martin, eller så går du bara in på hemsidan teamkjellstrom.com. Där kommer man i kontakt med mig och mitt team. Och vi gör mycket saker, vi har mycket planer framöver, så att jag får människor att må bra fysiskt och mentalt, och det är jävligt gott. Så att känner du att det är på en plats i livet där du inte är riktigt nöjd med dig själv och din tillvaro, så skriv till mig, för att det går att göra jävligt bra saker. Om jag kan vara från nersövd till där jag är idag och starta en helt ny verksamhet med flera anställda, då kan du göra saker. Alltså om jag kan göra det som inte ens skulle leva, då kan du göra vad som helst. Vad fint. Så vi tackar alla fantastiska lyssnare att ni har varit här idag och lyssnat på den här fantastiska resan med Martin Kjellström. Så vi önskar dig en fantastisk dag. Ha det gött så länge. Hej! Det gör vi. Ha det fint.